Att du ska ta fram din kamera så att vi kan jämföra ljuskänslighet i naturliga miljöer. Har du med kameran? Kan man köra med vanlig? Måste det vara grid? Nej, jag tror man kan köra vanlig. Jag tror inte vi tog med min kamera, förstår du. Om du ihåg om du brukade köra med vanlig ugn eller grid när du gjorde glass och fot, körde du vanlig ugn eller grid? Du ska ha mera på övervärmen. Ja. Och du ska ha hög temperatur under kort tid, så att det blir bränt, det är liksom helt, du överreagerade i det riktningen så att säga. Men grejen var väl det, så som sagt, jag tror